Jag ska bestämma x om rektangens omkrets är 34 cm. Så Det jag då gör det är att jag sätter upp då omkretsen för den här. Omkrets. Det är lika med den sidan, alltså x plus 4 plus den sidan som är x minus 1 plus den sidan som är x plus 4 Plus den sidan som är x minus 1. Så lägger jag ihop det här. Det är 4 stycken x. Och så sen har jag 4 minus 1. Det är 3. Plus 4. Det blir 7. Minus 1. Det är 6. Så plus 6. Så omkretsen är alltså 4x adderat med 6. Och det vet jag är 34. Så då får jag att 4 stycken x adderat med 6 är lika med 34. Jag subtraherar med 6 på båda sidor. Så får jag att 4x är lika med 28. Jag dividerar med 4 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 7. Så svar. Eh, x är 7 cm. I det här fallet. Så.